Hej, det är jag som är vitvaru-Johan. Jag har jobbat närmare 20 år i branschen, men om det är någonting jag var inne för så är det tvättmaskiner. Om jag idag får en riktigt svår fläck av vin eller något annat, hur gör jag bäst på en modern maskin för att se till att den kommer bort? Alltså moderna maskiner har många gånger fläckprogram då de börjar med att jobba i den temperaturen som behövs för att ta bort just den fläcken som du vill ha bort. Därefter går den över till det vanliga programmet så att du får en vanlig ren fin tvätt. Om jag ska tvätta energisnålt idag, är det kortprogrammen som gäller då? Nej, då är det egentligen ekoprogrammen, de som tar mest tid, som är de mest energisnåla. Det är ett vanligt missförstånd att kortprogrammen drar mindre energi, men det är egentligen raka motsatsen. Men ett ekoprogram kan ju pågå i flera timmar. Hur kan det vara mer miljövänligt och energisnålt än det korta? Jag brukar ta som exempel att om du sätter dig i bilen och så kör du 10 mil i 70 km i timmen så drar bilen i stort sett ingenting. Men om du sätter dig och kör i 110 då drar den nästan mer, men du kommer fram snabbare. Har alla tvättmaskiner idag bra ekoprogram? Ja, det ska jag säga. Det finns nog ingen maskin på marknaden som inte har ett ekoprogram med tanke på den stora fokus som den är på både energi och vatten och kostnader. Om jag vill bli riktigt energisnål i tvättstugan, hur ska jag tänka då? Då kör du ekoprogrammet. Den tar längst tid men drar absolut minst energi. Se också till att fylla maskinen så mycket det bara går. Ofta så tror man att det inte går i så mycket som det egentligen gör. Prova någon gång och väg det du lägger i. Kulörtvättmedel och vittvättmedel. Hur ska jag veta vad jag ska välja? Ja, om man går till underklädesbutiker idag så är de faktiskt väldigt duktiga på att informera om att det är kulör på vittvätt. Det är inte många som vet om, men ska du tvätta vitt idag så är det infärgat vitt, vilket innebär att vitt idag är kulör. Det är alltså vit kulör man tvättar med? Nej, du använder kulörtvätt för att tvätta vitt. Aha. Så när ska jag då använda vittvättmedel? Det är de gånger du har saker som är naturligt vita, typ linne. Mm. Så vad kan hända om jag använder vittvättmedel till fel plagg? Ja, det tråkiga är att det tappar kulör, vilket gör att det blir lite gråtråkigt i kulören. Så det vita blir inte vitt, utan blir lite halvgrått. Så om jag stoppar in den nya, fräscha, vita skjortan och öser på med massa vittvättmedel, vad händer då? Ja, kanske inte första gången du tvättar, men över tid så kan det påverka färgen på skjortan så den blir tråkig och blaskig i färgen.